Hej allihopa! Hallå! Idag är det dags för en ny typ av video faktiskt. Jag frågade på Instagram efter lite videoförslag för att nu när vi har två skadade hästar så tryter liksom inspirationen lite grann för att det blir inte riktigt samma grej när man har alla hästar att rida och träna med och sådär. Så, jag frågade på Instagram och vi fick massa bra förslag som vi skrev upp. Men ett förslag som vi fått som vi ska spela in idag, vad är det Emma? Det är att Anna ska visa olika hästannonser och så ska jag gissa priset på den hästen. Alltså så roligt förslag tycker jag. Verkligen kul, och du kommer väl inte visa själva annonsen utan du kommer väl visa bild på hästen och så berätta om den. Ja, jag kanske inte läser upp prick hela annonstexten om det är typ 7 km text liksom. Men lite info om ålder kanske, eventuellt lite stam och sådär, så att du får reda på det. Och kanske om den har någon specifik ras eller sådär. Ja, precis. Och det här är intressant för alltså grejen att jag känner att jag har inte jättebra koll på liksom vad olika hästar kostar. Jag har ju koll på kanske vad halvblod i de lite lättare klasserna kostar, för att det är det som vi har letat efter. Men alltså jag vet ju inte riktigt vad så här riktigt bra hästar kostar eller vad andra raser kostar, så det blir en intressant uppgift där för mig. Ja men verkligen, och sen så är det ju lite så där att personer som har lagt upp de här hästarna, de kanske antingen har tagit ett underpris eller överpris, eller så har det blivit ett normalpris eller vettigt pris eller vad man nu ska kalla det. Precis. Så att du har ju egentligen ingen aning. Nej. Men jag tycker vi kör igång. Det gör vi. Okej, nu kommer jag visa dig bilderna här då. Hur bläddrar du? Okej. Memorera om lite grann. Så ska jag berätta lite om hästen här då. Överskriften på annonsen är läromästare Sankt George dressyr med mer kapacitet. Det är ett varmblod, dressyrinriktad, 11 år, 172 cm i mankhöjd, en ballack. Och tävlingsnivå hoppning är 110 cm och tävlingsnivå dressyr är Prix Sankt George. Behöver jag läsa någonting ur annonsen? Nej, det behöver du väl egentligen inte göra. Nej, för det står ingenting om stam, utan det står mest att ja, men den har placeringar i Sankt George samt 8:e plats i Falsterbo som 5-årig hoppest. Ja, det var det jag tänkte bara. Vad fasen, en dressyrhäst och så är det en hoppbild som ser ut att vara från Falsterbo. Jag bara, Men då kan man ju tänka att det är en bra allrounder som antagligen är säker hoppningen också. Även om den kanske hade mer fallenhet för dressyr då. Eller om ryttaren hade det, det vet man ju inte. Och 11 år, det är ju liksom inte gammalt. Men samtidigt så står det läromästare. Så då känns det som att ja, men en läromästare då kanske den inte kan bli bättre liksom, utan då är det ju att den ska lära någon och inte utvecklas själv direkt. Ja, det kan ju kanske vara så. Även om det står med mer kapacitet. Jo, men det kanske alla skriver. Ja, men det skriver man ju liksom. Så det är en jäkligt bra fråga. Och dressyrhästar är ju säkert lite dyrare än hopphästar också. Okej, nu drar jag till med ett pris som kanske kan vara lite för lågt, men jag kör på det ändå. 250. Ska jag säga det rätta svaret? Ja. Nej, det var 300 000, men jag tyckte ändå att det var bra gissat. Ja, men det var helt okej. Jag sa att det eventuellt var för lågt, så lite koll hade jag ändå. Men jag tänkte att de kanske hade lagt ut en lite lägre. Just det, något som jag glömde säga, det är att jag har 5 stycken hästar här då. Så nu kommer häst nummer 2. Nämen. Jag vet. Okej, och det här är hingstföl med utstrålning. Det kunde man ju se på bilden där. Ja. Det här är ett varmblod som har inriktning hoppning. Är en hingst. Och, oj ursäkta. Den är efter Charleston. UE Indoctro. Bland de högst bedömda föl i Sverige med 87,3%. Oj. Vad, den är, ja, den är väl född i år då, eftersom den är så liten. Står inget om det, men ja, den är ju pigg. Gud, alltså just föl, jag har ingen aning om vad föl kostar. Det känns som att de lika gärna skulle kunna kosta nästan gratis till jättemycket. Gud vad svårt, men alltså okej, var det bäst bedömda fölet i år? Bland högst bedömda. Men vad fasen. Ja okej då, jag slår till mig ändå. Så har jag ingen aning om det rätt eller fel. 150. Nej, 80 000. Ja, jag tänkte säga 100 först. Men sen tänkte jag, om det är ett av de högst bedömda följelser, då kanske den kostar en del. Det var fel då. Det 80 000 lät ju lite mer rimligt, får jag säga, för fel. Och nu kommer vi till en riktigt liten gullebulle. Ja men gud. Oj.
söt. Mm. Mm. Då är detta alltså en travsköttis som är till salu. Den har då inriktning trav. What? Är 11 år gammal, är 106 cm i manköjd och är av könet Valak. Mm. Efter Golda Apache undan Danera. Säger mig inget. Inte mig heller, men jag tänkte att jag kan ju dra det. Ja. Så, vad tror du att denna lilla godbiten kostar? Står det vad den har liksom gått för, alltså vad den har för resultat i trav och sådär? Ja, det står, han har rekord på 2.39,6 som han satt i år. Mm. 169 starter. Mm. 17 300 kronor insprunget. Alltså det här säger ju absolut ingenting heller. Men då frågade ju. Ja, jag vet inte ens varför jag inte insatt på nu trav för 5 öre. Du är väl inte insatt i vanligt trav heller? Nej, det är visst inte sant. Okej, en ponny. Och den var ju 106 cm och den är fortfarande A-ponny. Ja, det är en sketis. Ja, precis. Fast den ju sketsa kanske kan vara B-ponny. Ja, det ja. Kan de. Men gud Anna, 30 då. Ja, det var väldigt bra gissat. 25 000 kostnader. Ja, det var ju bra. Jag har en förmåga att tro att hästarna är dyrare än vad de är uppenbarligen. Ja, men det är inte lätt alltså. Nej. Då har vi fjärde hästen här då. Mm. Och det finns bara en bild. Mm. Så det är den här. Ja, den sa ju inte så mycket. Nej. Kanske att annonsen säger mer. Ja. Överskriften, fullstammad Connemara. Mm. Och det är ett sto. På 139 cm i mankhöjd. Mm. 7 år. Känslig men snäll. Frågan är om jag ska säga mer än så här. Okej, okay, så du ska inte säga vilka, om den har tävlat eller så här heller? Eller står det? Jag ska se vad det står här. Har ett bra språng och är av sportmodell. Mm. Men ja, jag vill nog inte riktigt säga mer faktiskt. Nej, okay. Så att det är lite mer intressant. Mm, okej okay då. Okej, okay, ett 7-årigt Connemara står in och 39, så det är typ en maxad C-ponny. Ja. Och den verkar ju säkert vara fin att rida och sådär. Jag har kört på, men jag vet ju inte hur rutinerad den är, men min tanke säger att den är nog inte så rutinerad i hoppningen när det kommer till tävling. Så jag kör på 50 000. Den här kostar 15. Va? Mm, för att den trivs inte på banan, så den säljs inte som tävlingsponny eller som barnhäst. Mm. Det var därför jag inte riktigt sa det. Nej. För jag tyckte att det kunde vara lite kul att du utifrån bilden sett får en uppfattning om vad det är för häst. Mm. Mm. Ja, men det, hade du sagt det så hade det ju varit mycket lättare att gissa ett pris, det får såklart. Jag säga. Ja. Då har vi 5 stycken bilder på den här. Mm. Åh nej, inte ett föl till. Kan du gissa utifrån bilderna vad det är för sorts föl? Dressyr. Nej. Ras. Jaha, ras. Jaha, det är pony och welsh eller? Arab. Arab, aha. Ja. Okej. Okay. Spektakulärt storföl säljes. Den är 0 år gammal. Stor. Ja. Arab. Oh. Och här står det, här är damen för dig som är riktigt kräsen. Mm-hmm. Mm. Ska vi säga mig då? Precis, nu ska vi se. Vill du veta stan? Jag skojar, nej, jag tror inte det, att det står. Det, och det skulle jag absolut inte säga mig. Jo, här står det. Efter The Fifth Element. Okej. Okay. Hopp. Okej, okay, en arabdressyrsto. Jag kan ingenting om araber. Och jag vet inte om det är dressyr. Nej, okej okay då. Det såg det ut som villan, det var bara jag som inbillade med det kanske. Men okej. Okay. 30. Vad är det här för min? 100 000. Du skojar med mig. Nej. Det här är inte rimligt. Varför? För att den här hoppfölet som var liksom de bästa i Sverige kostade 80 000. Ja, men vi har ju ingen koll på araber heller, va? Nej, jag vet. Men jag tycker ändå att det är konstigt. Jo, jag vet. Men det är ju just det här som är lite roligt. Eftersom vi har ingen koll på vad hästar kostar. Nej. Och framförallt inte just araber som vi inte är så insatta i. Vi har ju ridit en halv arab på ridskolan. Men ingen aning vad hon kostar inköpspris. Hon var ju halv arab. Ja, men jag tänker lite så här också. Att hästar som liksom tjänar in sina pengar. Alltså typ framgångsrika hopp, dressyrhästar, travhästar. De måste ju vara dyrare att köpa än andra hästar. Mm. Men den här araben kanske kommer bli framgångsrik inom något som inte vi har riktigt koll på heller.
Ja. Fast det stod i och för sig att den var typ dressyrinriktad. Mm. Men, alltså, vad vet jag om livet i största allmänhet? Det skulle jag. Nej, men det var klurigt faktiskt. Ja. Om du bara hade haft så här, om en stor häst där i hoppning eller dressyr på typ så här lätt medelsvår nivå, då hade jag nog kunnat pricka in allt hyfsat bra ändå. Ja, men det var det jag tyckte var lite roligt, för att eftersom vi inte har så bra koll på andra raser och inriktningar så var det lite kul att ta med det också. Ja. Visst var det kul? Mm. Ja. Jag vill faktiskt att du gör det här på mig också. Ja, men det ska jag se till att fixa. Då ska jag försöka mig på lite kluriga saker också. Ja. Men det var allt för den här videon, hörni. Om ni tyckte att den var rolig så får ni jättegärna tumma upp, så att vi vet om vi ska göra fler såna här videos. Om ni har typ liknande challenges som vi kan göra, så får ni jättegärna kommentera det också. Ge oss lite mer filmtips. Exakt. Och hörni, ha det så jättebra. Glöm inte bort att prenumerera på vår kanal och spana gärna in vårt senaste klipp. Så syns vi igen i nästa video. Det gör vi. Hej då!